30 sekunder. Sekunder. Startbilen rullar igång och vi har klart för start. V75:ans tredje avdelning, inledningen på V5:an. Det handlar om UM Fastigheter, Guldbjörken. Bakom startbilen svingar de 10 ekipagen som gör upp om segern. Och nu ska det avgöras, Guldbjörken 2022. De har 100 meter till start. Och då är de i väg, 3 diamanten, men invändigt 1 Don Fanucci Set som håller ut ledningen. Utifrån kommer också 6 Sprisisu. Men det blir så att det är ett Don Fanucci Set som har ledningen in i den första svängen. 6 Sprisisu finns där utvändigt, ryggledaren för 3 diamanten. Med som 4 från bakspår, 9 Make the Mark. Sedan som 5 Selmer IH. I dennas rygg travar 2 Antonio Trott. 4 innar för 4 Nappa Scar. Vi har en passering 500 meter på 09,3. Utvändigt som 4 10 Antonio Tabak. I dennas rygg 7 Hard Time. Sist invändigt 8 Noble Superb. Ett Don Fanucci Set, Örjan Kihlström. Där framme har i ryggen 3 diamanten, först utvändigt 6 Sprisisu. 3 på innen 9 Make the Mark, andra ytter för 5 Selmer IH. 4 på innerspår, 4 Nappa Scar, 3 i andra spår. Där finns 2 Antonio Trott. 1000 meter och 12,8 när Don Fanucci Set nummer 1 får styra och ställa. I ledningen, det är varvet kvar till mål nu i Guldbjörken, UM Fastigheter. Först utvändigt jobbar 6 Sprisisu, ryggledaren 3 diamanten. Andra ytter perfekt placerad, 5 Selmer IH som i sin rygg har 2 Antonio Trott. Där bakom 10 Antonio Tabak. Sist utvändigt 7 Hard Times. Vi har dem nu ute på den sista bortre långsidan. De kommer upp och passerar 1500 meter på 13,4. Örjan Kihlström, ett Don Fanucci Set. Men nu kommer full fart via tredje spår 2 Antonio Trott. Däremellan finns 6 Sprisisu vidare i tredje. 2 Antonio Trott som kommer upp utvändigt. De ledande favoriten, ett Don Fanucci Set. Nu är det bättre fart på tillställningen när vi har dem i mitten av den sista kurvan. De ska strax in för upplopp i Guldbjörken 2022. Och så kommer luckan också för 3 diamanten. Det blir en strid här invändigt. 1 Don Fanucci Set i andra spår. 2 Antonio Trott och så kommer 3 diamanten. 1, 2 eller 3. Det är 3 diamanten som närmar sig, men han vinner ju säkert 1 Don Fanucci Set. Diskvalificerad häst nummer 7, Hard Times, Rickard N. Skoglund. Elitloppsvinnare ut. Ja, det är inte bara solen som värmer, utan det värmer i hjärtat att se sådana fina hästar. Det var ju spekulation på förhand. Han kanske blir av med ledningen och sådana saker. Det var inte så nära. Nej, och han vann inte med någon stor marginal, men jag känner ju Örjan. Han ville ge hästen en fin erfarenhet, utan det var mycket kvar i hästen. Om 15 dagar ska han försöka återupprepa det han gjorde i fjol, det vill säga vinna Elitloppet. Vad har han för chanser? Ja, det är ju så att han har ju mycket goda chanser. Men den här tränaren han har ju några andra bra hästar. Och Hail Mary är ingen dålig häst. Det är inget lätt val Örjan har vilken han ska välja.
Han är alltså först i kusk på Hail Mary. Han är först i kusk på Don Fanucci sätt.